var den första som ensam flög från England till Nya Zeeland och hyllades av miljoner människor. Flygintresset började tidigt. Pappan ville att hon skulle bli konsertpianist, men hon blev en av de stora flyghjältarna. Idag är hon nästan bortglömd. En sällsam historia om ett fantastiskt levnadsöde. Jean Batten, en flygande legend. TV2, långfredag. Imorgon alltså 21.40. En legend från Vita duken kommer till oss nu, James Dean. För evigt ihågkommen som ung, arg rebell, och det är ganska lustigt att tänka sig att han skulle ha varit 58 år om han hade levt idag. Kvällens film Jätten, som för övrigt blev hans sista, där spelar han mot bland andra Elizabeth Taylor och Rock Hudson.